Ja, hej och välkomna till Vakia till julkalendern. Idag är det dags för lucka 2. Vi har 2 paket här som tydligen ska lottas ut idag. Och den har till och med fått ett litet rim på sig. Ska vi se här vad det står. Jag är liten men kan skriva stora ord. Och jag sitter elegant på valfritt bord. Jag kan både härma och sondera dina finaste blad. Eller trådlöst spotta ut rad efter rad. Jag är fotografen och författarens händige vän. Och att du vill ha mig, ja, det har jag på känn. Jag är kanon fast med C. Och det var allt. Det var det. Jag tänker ju direkt att det här är en tomtenisse som arbetar som en copywriter. Men vi får ju se vad nu när vi öppnar då. Vi tar och stänger det här lilla rimmet och så tar vi öppnar här. Vi ser första paketet var upp och ner. Inget bra. Aldrig lägga grejer upp och ner. Nu ska vi se här då. En kanon. Kanon. Hur uttalar man det? Pixma. TS5050 står det här. Det ser ut att vara en skrivare med scanner på. Då förstår man ju rimmet lite bättre. Ja, det är till och med copy och wireless. Ja, ja, den här kan ni då vinna och så kan ni kanske vinna en till. Vi får se här. Även denna har jag på ner, men det ser ut att vara likadan. Och det var det. Ja, vill ni ha smidiga små skrivare så det är ju bara att tävla här nedan. Sen har vi ett erbjudande också. Vi kör erbjudande på 8250, en lite större modell om du skriver ut många papper. Vi ses imorgon på lucka 3.